location and support pursuing officer. Officer in pursuit of suspect vehicle, assistance has been requested. Officer reporting visual on a racer and is in pursuit. Pursuing unit is code 3 and requesting support. Starting my patrol sweep. Driftwood Heights. This is not nice. Jag undrar riktigt vad jag ska säga. Men kan vi nå den här videon och kanalen till 10 prenumeranter och 5 likes på den här videon? Vi satsar lågt i början. Jag skojar bara i början. Jag ska bli racer. Rank bro. Jag ska. För jag gillar mer att... Det är en långsammaste. Här, 9, det är den snabbaste bilen vi spelar. Och som jag, den är uppe på 9. Jag ska upgrade. Kan man inte göra det? Ja, 55. Okej. Nu ska du köra ett race. Jag har inte kört förut. Det är fett kul! Ja. Jag tycker jag tog med mig.
om ni undrar. Men, jag vet, vi blir så himla glada av bara visningar och likes och en prenumerant. Alltså vi blir asglada av det. Och vi är jätteglada av det. Snälla. Disconnectingade. Det är min lilla syster som bråkar här bredvid. Och ni hör lite från henne. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Jag ska köra ett race. Sen ska jag åka till ett garage och samla ihop mig riktigt mycket pengar. Och sen ska jag bara, ja, ni vet, ta ut pengar liksom från mamma.
Vanilla, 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 blow. Kaching, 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 kablow. Ni får övertala den andra Leo när han lägger ut Steep video så att han ska köpa. Skriv i kommentarsfältet. Köp. Need more speed revolves. Om ni vill att du ska köra en uppe, jag gärna. Nej, jag gör det gärna. Det gör jag så gärna. Ja, det går inte så bra, känner jag. Jag ska... Här är jag på eran skull. Jag ska ta stage control och top speed. 9,4! Och snart 7! Jag ska spara upp jättemycket pengar för då har jag snart den snabbaste bilen i spelet. En polisbil? Nej, snabbaste racingbilen. Sen ska du spara till en polis. Nej, polis har jag redan massa skit av. Jag har liksom över typ 300 000 på den. Snart 400 000. Oj, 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 this is my car. Okej, okay, 4500, det är... Jäklar, vad snabbt det här. Okej, okay, men kontroll är så mycket. Därför kör vi ju här. Jag vet inte, vad är det med mitt internet just nu? Det suger, that suck. Jag vet inte vad jag ska säga. Bara, men du tog aldrig ut henne. Jag tar inte ens bort det. Serie på Netflix.
Jag är inte så snabbt tänkt när det gäller. Hallå! Kan du lägga av? Flytta bort då. But this is not what I am here. You are the crazy ex-girlfriend. No, I'm not. You are the crazy ex-girlfriend. Nej! Jag måste ha kontroll. Accelerating. Jag kör accelerating. 7000. Straight. 4. Why not? Kan du låsa upp till då? Här, den nyckeln. Nu kommer min mamma, jag försöker. Och min lillebror. Som är ganska jobbig. Men... jag undrar riktigt. Vad ska jag göra? Vänta, också håller på att ställa in. Nu kommer min lill... Ja. Men jag hoppas att ni är glada för det här videoklippet. Och glöm inte att prenumerera, gilla och like. Det är samma sak. Prenumerera och titta mer på våra videos, så blir vi jätteglada. Och så får ni mer videos. Syns vi i nästa Need for Speed Rivals video. Hej då!